Hej, jag heter Agnes. I den här serien kommer ni få följa mig under hela min graviditet. Hej alla härliga mammas och förhoppningsvis några pappas som tittar på mig och följer min uppdatering om graviditeten. Jo, nu är det ju så helt galet. Vecka 39 och det är så himla kort tid kvar nu tills jag får träffa Eddie och tills ni får träffa Eddie. Det känns helt fantastiskt. 39 långa veckor har jag gått med den här magen som bara har vuxit och blivit större och större. Så snart är jag i mål. Det jag har så här jättestor skräck för och inte riktigt klarar av, det är smärta. Och i en förlossning så är det inte alls bra att hamna som jag kan göra. Jag blir hamnar lite i ett chocktillstånd. Så att då var jag iväg till BB Stockholm och fick träffa en underbar läkare, Malin, som jobbar där. Och vi pratade mycket om hur den här förlossningen skulle bli och hur jag ville att den skulle vara. Och flera olika orsaker till varför jag ville bli igångsatt. Och den stora orsaken är då att jag är stressad över den här smärtan. Så det som kommer ske 21 mars, det är alltså om 12 dagar, det är att vi åker in till BB Stockholm med BB-väska. Och planen är då att få en bebis under den dagen. Om jag nu åker in på fredagen och min livmoder tapp eller hals, jag har inte riktigt koll på det där. Om inte den känns mogen, då blir det ingen bebis den dagen. Utan då får vi åka hem och så får vi komma nästa dag då som är lördag. Och sen om inte den känns mogen då så får vi åka hem. Så vi får hålla på lite så här fram och tillbaka. Men eftersom jag föder barn för andra gången och han är fixerad sedan lång tid tillbaka och jag har så enormt tryck neråt, så är det väldigt stor sannolikhet att 21 är Eddies födelsedag. Då tänkte jag tipsa om en sak som jag märkte med förra förlossningen och som jag gör annorlunda den här gången. Det är att jag i stort sett, jag tar inte med mig några trosor alls. Utan jag kommer använda sjukhusets trosor som jag tycker är helt fantastiska. Det är så här jättetrosor i nät och jag tycker de är assköna. Det är tips nummer 1, att inte, i alla fall jag kommer inte ta med några som helst egna trosor. Sen så tycker jag den här sjukhusskjortan man får, som är så här härligt gossigt urtvättad och med knappar fram till. Jag typ levde i den under hela BB-vistelsen. Dels är den som sagt väldigt, väldigt skön att ha på sig. Plus att den är otroligt så här händig och amma i. Jag tog inte med mig så mycket toppar den här gången som jag gjorde förra gången. Då hade jag med mig som en liten weekendbag med kläder till mig själv. Som jag ändå aldrig använde. För att man ligger bara i sängen med sin lilla bebis när man har fått. Napp har jag med mig den här gången också. Det hade jag inte sist. Napp har jag med mig just för att bara vetskapen att man har med sig napp om det är en bebis med otroligt så här sugbehov. Det tycker jag är väldigt, väldigt skönt. Så att jag skulle nog säga packa så lite som möjligt just när det kommer till kläder till en själv. För att jag tyckte faktiskt att det var skönast att ha sig omkring i den där sjukhusskjortan. Eller typ en morgonrock. Okej, jag tänkte även dela med mig av lite så här bra ha-produkter första tiden när bebisen är så här pytteliten. Och då har jag tagit fram 3 produkter till er som jag tycker är grymma att ha hemma när bebis kommer. Och den första är faktiskt vårt eget märke, mitt och Jennys märke, som heter Bjällra of Sweden. Jag och Jenny tar ju fram baby- och barnprodukter. Otroligt roligt. Så vi har en fantastiskt bra produkt
som är ett måste tycker jag när bebis är nyfödd. Och det är en multibag. Så här ser den ut. Det är alltså en åkpåse som man köper, som man då kan göra om. Först har man den som åkpåse, sen tar man bort den här pälsen. De sitter fast med vanliga knappar. Och då får man ett jättebra, man drar bort den med dragkedjan här. Fjup, på sidan här. Och det man får då är ett så här gossigt bärskydd till bärselen. Och så har man en luva här till bebisen. Så att får man en bebis som kommer vilja vara mycket i en bärsele, så är det grymt att kunna skydda den mot så här vind och kyla. Så den är toppen. I den här också så ligger det nämligen ett babynest. Och ni som inte vet vad ett babynest är, det är en typ av madrass med vadderad stoppning runt den här kanten. Vilket gör att bebisarna ligger super gossigt i den här. Sen sista typ grymma. Det är den här som man placerar i badkaret. Och eftersom de här pyttebebisarna är så otroligt så här, ja men med nacken och de känns så himla sköra tycker jag. Just när det kommer till att bada. Jag var så himla nojig förra gången när jag skulle bada med Klara. Det kändes som jag skulle tappa henne när jag höll henne och att hon skulle drunkna typ. Så att den här placerar man då i badkaret. Och sen så huvudet här på bebisen och benen här. Så att de liksom är i den här mojängen och inte håller på som det var när jag badade med henne. Att jag kände att det blev så här läskigt. Nästa gång vi ses, då är jag precis bara några dagar från att åka in och föda. Så att jag hoppas att vi ses en gång till i alla fall innan Eddie är här. Har jag tur så ses vi. Annars så ses vi, ja just det, nästa vecka. Men jag tänker på, kanske är så att Eddie vill komma tidigare. Det vore ju fantastiskt. Då ses vi nästa gång och då har jag kanske en bebis. Glöm inte just att ställa frågor. Jag svarar jättegärna på era frågor och kommentera här nedanför. Och sen prenumerera på kanalen. Vi ses snart igen då. Puss och kram. Hej hej.